Och utifrån det göra prioriteringar. Och veta att det finns ingen annan som gör det åt dig. Det du inte gör, det kommer inte att bli gjort. God morgon. Välkomna till ännu ett avsnitt i Svenska Entreprenörsskolan. Och idag ska vi fortsätta vårt lilla avsnitt med att presentera entreprenörer som egentligen har börjat från noll och idag är verksamma. Och idag så har jag möjligheten att presentera ännu en tjej som entreprenör. Annars är det ju kanske inte så vanligt att hitta dem där ute. Förra veckan hade vi ju möjligheten att intervjua Nina Jansdotter. Och jag har satt sen i veckan och funderat på, skulle vilja ha in en tjej till. Och fundera och fundera och fundera. Och till sist, jag måste kolla min telefon. Jag börjar kolla telefonen och sa, jag har inte med en till A. Ja, men självklart. Ja. Skrev ett meddelande. Berätta vad det gällde. Ja, söndag. Och vi hade inte träffat på jättemånga år. Vi träffades någon gång 2008-2009. Det kommer vi tillbaka till. Men nu blev det så att nu sitter hon med oss i Svenska Entreprenörsskolan. Anna Björklund, välkommen. Tack Kelly, så underbart fint att få vara här. Vilken ära att få delta här hos er. Tack. Du och jag träffades, vi hade ett samtal innan. Vi var lite oense om året, om det var 2008 eller 2009. Det tyder ju bara på att det har hänt väldigt mycket. Ja. Men vi träffades, du och jag, av en viss anledning. Jag hade blivit invald bland en massa andra entreprenörer, för då drev jag ju ett aktiebolag i Stockholm. Och du var där för att du skulle starta ditt aktiebolag. Och då, jag kommer inte ihåg företagets namn, men de hade gett er en möjlighet att få jobba med en entreprenör under en, det var egentligen ingen tidssättning, utan vi satt där och då dök du upp för mitt bord och sa, hej, kan vi tänkas jobba ihop? Och då skulle du starta ditt företag som idag heter Empowerment AB. Japp. Du är organisationskonsult. Du är coach. Du är handledare. Ja, och mycket annat också, kan jag tänka mig. Och du startade ditt företag för mer än 10 år sedan. Jag kommer ihåg, du hade en lokal och vi träffades en gång i veckan ungefär, kanske ibland var 14 dag. Och du var energisk. Jag minns så väl, det var bilder och det var allt. Och det tog inte lång stund från du var igång. Berätta lite, vad tänkte du när du kastade dig ut och skulle bli entreprenör? Vad var det som drev dig, Anna? Ja, det som drev mig var att få jobba självständigt. Så att ha ett eget företag där jag fick bestämma själv. Där jag fick skapa själv. Det var viktigt. Men du nämnde just att jag hade en lokal också. Det var också viktigt för mig att ha en lokal och ha en professionalitet. För mig där och då så gick det inte att sitta hemma med 3 barn hemma, utan jag behövde ha en egen lokal och det gjorde att jag hade jag gick till mitt egna jobb. Den lokalen som du var i.
Så det var det ena. Och sen tänker jag också att jag hade ju haft en enskild firma i flera år. Mm. Det var också en sån nyckel att gå från enskild firma till aktiebolag. Mm. Det blev en stor skillnad i mentaliteten efter det. Mm. När du startade din egen enskilda firma. Mm. Var det för att lära dig att ta språnget till aktiebolag? För det är ändå ett stort kliv. Nej, det var nog, jag hade faktiskt inga sådana planer, utan för mig så var det, ja men jag börjar i det lilla för jag vågar inte vara stor. Ja men en liten enskild firma kan man ju, det är som en hobbyverksamhet, och så kan man liksom förminska sig själv lite grann med det. Aha. Men att gå och bli ett aktiebolag, då kliver man, för mig var det som att kliva ut ur min lilla skuff och bli stor och synlig på ett annat sätt. Entreprenörerna. Alltså viljan, där nyckeln att liksom vilja, ja men nu kliver vi över komfortzonen här, så nu går vi big. Hade du samma upplägg och tankar i din enskilda firma som du sen tog in i aktiebolaget? Ja, det hade jag nog. Jag har nog alltid haft den spåret att gå på. Men det var inte förrän jag skaffade ett aktiebolag som jag gjorde det fullt ut professionellt. Det var som att jag fick en ja, men det är företaget som jag ska göra nu, inte mig själv. Enskilda firman är mera att jag bygger mig själv och jag jobbar med det här. Men när man har ett aktiebolag så blev skillnaden för mig att vad blir bäst för mitt företag? Det måste vara lönsamt. Det ska gå runt. Att jag kunde skilja på personen, mig själv och mitt företag på ett annat sätt. Ja, precis. Ja. Och det är en viktig information till nyblivna entreprenörer. Mm. Och jag skulle nog råda alla att börja i det lilla och känna tryggheten. Och inte hoppa in i entreprenörernas melodifestival och starta aktiebolag direkt. För det är som du säger, Anna, det är lite tuffare. Att börja lite grann, det är ett bra ord, hobbyverksamhet. Och känna sig fram och knyta nätverk, kontakt. Ja, det är mycket som ska till. Det funkade för mig. Det kanske inte funkar för alla, men för mig så funkade det så. Ja. Det handlar också för mig att bygga självförtroende längs vägen. Mm. Jag råkade stoppa in min hårddisk och hittade en väldig massa anteckningar från vårt samarbete. Och bland annat så hittar jag ett antal kartläggningar som du använde i din verksamhet, som jag gjorde. Och så jag gick och tittade på dem och så tänkte jag, men de här stämmer ju idag också. Och det var ju ett bra verktyg. Mm. Och så hittar jag universitetsstudier. Vad studerade du då? Då läste jag psykologi på högskolan, på universitetet. Se där, ja. Mm. Var det ett intresse? Jag har många gånger gjort allting bakvägen. Att jag börjar på ena änden och så går jag bakåt efterhand. I det här fallet så utbildade jag mig till samtalsterapeut på Humanova. Och sen efter det så byggde jag på med KBT. Sen efter det byggde jag på med universitetsstudier. Så jag byggde liksom, jag gick in i den praktiska fasen först. Och sen lärde jag mig teorierna efteråt. Så funkade det för mig. Och då hade jag mycket erfarenhet med mig också, kunna knyta an till de teorierna. Så att det inte bara blev en teori som jag ska ha uppe i huvudet och liksom lära mig innan till. Utan att jag kunde knyta an till teorin i direkta verksamheter och praktiken. Jag tycker det är en underbar bild. Jag ser en människa som börjar där borta. Mm. Och sen så går den baklänges och tittar på det. Och så går den in i rummet med alla teorier. Men den har fortfarande blicken framåt. Mm. Det där var ju en, det där var ju en smart bild. Ja, så man kan säga att Anna Björklund sitter på en gedigen kompetens som hon har byggt upp under ett antal år, som hon idag
förlita sig på som organisationskonsult, coach och handledare. Hur lång tid tog det för dig innan det exploderade? Det vill säga när det riktigt tog fart? Det tog nog... Det blev en bra snurr första andra året. Och sen efter 6 år så blev det, eller 5 år, då var det en dubblering och en nivå som jag ville ligga på. Mm. Så det tog 5-6 år ungefär. Ja. Och jag vet att vi följde varandra. Jag tror vi höll på i lite över 1 år. Mm. Sen hade vi kontakten. Och sen så då hade jag Lindesnäs. Och sen flyttade jag min verksamhet upp i Roslagen. Och plötsligt en dag så sa du till mig, ska vi käka lunch i Norrtälje? Ja, okej. Ja, men det gör vi. Och då hade du fått ett uppdrag i Norrtälje kommun. Och det har du fortfarande. Ja, det är väl det tänker jag. När man, jag jobbar ju med olika kunder, olika leverantörer. Både som underkonsult och med egna uppdrag. Och det handlar om i min verksamhet är ju att bygga relationer och hållbara relationer. Att göra återkommande arbeten och vara en självklar val när de behöver ledarutveckling eller teamutveckling, medarbetarundersökningar, vad det nu kan handla om för någonting i organisationsutvecklingen, att stötta deras chefer. Så det gäller att man levererar och gör bra jobb och att man behåller den goda relationen. Ja. En fråga. Har du klivit in i lärarrollen idag med din kunskap? En hel... del. Jag jobbar ju mycket nu med ledarutbildningar för chefer och chefsutbildningar. Och mer och mer blir det också medarbetarutbildningar, att utbilda medarbetarskap, vilket är ett jättespännande område tycker jag. Mitt företag heter ju Empowerment och det är liksom det som är grunden. Men du har inte gett dig in och skapat, vad ska vi säga, Empowerments egna utbildning? Nej, faktiskt inte. Jag gjorde en upphandling på det och tog fram jättebra material. Men jag har haft alldeles för mycket jobb så att jag har inte hunnit. Jag hinner inte utveckla sånt för jag har så fullt upp med att jobba och ha roligt på jobbet. Då har vi skapat en bild för dig som lyssnar om Anna Björklund. Och det är så himla kul. Jag sitter på Gran Canaria. Och Anna sitter i Stockholm. Och att få återknyta där man har varit med. Och från början och se hur en entreprenör utvecklas. Och då tänkte jag att nu när alla vet en hel del om Anna. Så ska vi gå in och prata lite grann om entreprenörskap. Det är ju så att... de entreprenörer som finns idag, som du och jag som börjar bli lite mossiga. Vi startade ju kanske inte förrän vi var 30-40. Jag startade inte förrän jag var 40 när jag lämnade försvaret. Men det var i sig också ett entreprenörskap om man tittade på det samhället. Men jag hade inte gett mig ut i stora världen själv. Idag finns det en trend med unga människor. De är säg, 18, 20, 25. Men säg att medelåldern idag på unga entreprenörer ligger runt i snitt 23-24 år. Och då tänker man sig, vad är det de behöver lära sig, Anna? Du med din erfarenhet. Vad skulle du, om det var din son som säger, mamma, jag ska bli e-handlare. Vad skulle du säga till honom då? Självklart, go for it hade jag sagt. Vad roligt att du känner att du vill göra detta. Vilken energi i det. Och sedan tänker jag också att
Många gånger så tror man att det ska vara så enkelt och så lätt. Ja, men det är ju bara att starta ett företag, det är ju inga problem. Nej. Nej, just det. Pengarna ska in. Det är massa kostnader. Massa kostnader. Och massa kostnader som man inte tänker på. Så ha en budget att tänka utifrån. Och framför allt ha en idé som man verkligen tror på. Och låta att det få ta tid. Många gånger när jag själv var i den åldern som ungdom så hade jag väldigt svårt att tänka långsiktigt framåt. Jag var väldigt mycket här och nu och det funkade det också. Men någonstans se liksom, vad är det för jobb vi behöver lägga in här? Är jag beredd att ge 190%? För det Jag finns vet. inget skyddsnät. Nej, jag vet när du och jag satt på ditt kontor så pratade vi om termerna verksamhetsplan. Gud, så tråkigt. Ja, jag vet. Jag tror inte jag gjorde det faktiskt, Kelly. Jo då, men du gjorde den i bilder. Ja, det gjorde jag. Så var det. Så var det. Och jag blev så för. Vänta, är det här en verksamhetsplan? Och du hade anammat en typ mindmapping. Det var en bild där, det var en bild där. Och sen fanns det också en affärsplan för hur du skulle utveckla ditt företag. Sen hade du en marknadsföringsplan. I entreprenörsskolan så jobbar vi med de här begreppen, för utan dem så är det precis som du säger. Ja, det funkar bara att kasta sig rakt ut. Men utan plan så kan man ju inte vara flexibel. Vad har du för erfarenhet av det när man ska starta sitt företag? För det är som du säger, man behöver en budget, man behöver en idé. Oj, sen behöver man tålamod. Och så, ja men, nej, det var inte min grej. Jag ska börja med försäljning. Och så byter man. Och hoppar och hoppar och hoppar och hoppar. Men du har inte bytt. Du hade din korridor. Vad Jag skulle du har säga om det? inte bytt för att jag älskar det jag gör. Jag vaknar varje dag och är så sjukt tacksam över att jag får jobba med det jag gör och vara i den utvecklingen. Och jag tänker att om man hittar någonting som man brinner för och som man älskar och vill få förmedla och få ut med en passion och en kärlek, då tror jag att man orkar lite till. Är det bara för att man vill tjäna snabba pengar, då tror jag man tröttnar ganska fort och byter spår, för man tänker bara på pengarna. Det finns inget syfte varför du vill göra det här som du gör. Nej. Vad är det större syftet med att du jobbar med det du gör? Finns det någon mening med detta? Eller är det bara att tjäna pengar? Och att bara tjäna pengar är oftast inte tillräckligt stark drivkraft och motivation för att vara ihärdig. Det måste finnas någon nytta med det man gör, någonting som gör att det här vill jag förmedla, det här är viktigt, det här kan verkligen gynna andra människor på ett hållbart sätt. Här trycker du på en väldigt viktig sak. Ordet pengar. Väldigt många unga entreprenörer idag, de har tittat på, det har ju kommit väldigt mycket grejer ifrån USA. Snabba pitch, så här gör du, följ den här manualen och du kommer lyckas. Gör det här så går du från 0 till 100 000 på månad. Och det är ganska dyra utbildningar med de här nya flashiga modellerna. Och därför så blev jag intresserad av när du säger jag pekar på pengar. Alltså du pekar på pengar. Pengarna får inte vara drivkraften. Hur ska man lära en ung människa idag att pengarna kommer om drivkraften är någonting annat? För jag vet att du satt och vände på kronorna i början. Som du sa, det tog upp till 5 år innan du egentligen var där. Ja, säg 3 till 5 år. Tittar man idag på alla nystartade företag så är det 10% som är kvar efter 3 år. Jag har kollat statistiken på Bolagsverket. Vad tror du det beror på?
Nej, men det är det som vi pratar om här, att drivkraften, varför gör jag detta? Varför gör jag detta? Vad kommer det att innebära? Och jag tror inte heller, just att bli entreprenör, att inte sitta själv tror jag är viktigt också. Att du sitter med andra engagerade människor som du får energi av och som du kan ge energi till andra. För det kommer att gå i svackor. Det kommer att komma motgångar. Det kommer att komma dagar där man undrar, kan jag inte bara ta en anställning? Är det värt det? Och då är det bra att vara omgiven av andra entreprenörer med energi. Så man kan peppa varandra. Jag har ju haft en kollega i mitt eget företag. Jag har varit hennes draghjälp när jag har sagt det, men nu sätter jag mig på Konsum här istället i kassan för jag fixar inte det här längre. Då har hon peppat mig och sen så har jag peppat henne. Och så har vi växeldragit så i vårt entreprenörskap för att orka, för att utmana varandra, att växa, att blomma, att stötta framåt. Så jag tänker också att ensam inte är starkare, utan ha människor runt omkring dig som ger dig kraft framåt. Många rutinerade entreprenörer som har gått hela vägen och lyckats, de säger så här: nätverk, det är otroligt viktigt. Och det du tar upp nu, det är att umgås med andra. Om man då tittar på de här unga människorna idag som startar, vilket jag tycker är väldigt positivt. Men de behöver så mycket kunskap. Och det var ju därför jag startade Svenska Entreprenörsskolan som en utbildning. Och det är därför jag plockar in intervjuer med människor som har gått vägen. Så att de här unga människorna som är i termin ett nu får verkligen höra. Det är inte bara Kelly som säger det. Nina sa det. Anna sa det. Larry har sagt det. Då tänker jag. Du har ju gjort hela resan och du har jobbat rent fysiskt med människor runt omkring dig. Men idag jobbar man mycket via det här mediet. Hur bygger man ett nätverk via ett sånt här media? Har man återkommande möten? Jag har bildat något som heter Fikarummet. Man tar lite skitsnack på morgonen och peppar varandra. Sen har jag bildat något som heter Gnällrummet. Där man kan gnälla av sig, för det är också viktigt. Vad tror du om utvecklingen av de här digitala plattformarna vi jobbar ifrån idag? Ja, du säger då att det är superhärligt att ha ett kreativt rum och ett vanligt rum och ett gnällrum. Det är ju underbart, tänker jag. Jag tänker, det som är utmaningen många gånger är ju att vara entreprenör innebär att du inte har någon chef som bestämmer och säger åt dig vad du ska göra. Nej. Du måste ta allt ansvar själv. Du kan inte släppa ansvaret för någon. Och Nej. det gör också att många har svårt att leverera när det inte finns någon press. Om inte det finns någon som säger åt dig att men du måste ha gjort det här till på fredag. Nej, det måste jag inte, för du är ju inte min chef. Du kan inte säga det till mig. Då måste vi säga det till oss själva. Och då kan det vara bra att ha sådana här möten där man har, det finns ett engelskt ord för det, när man håller varandra ansvariga för processen. Det här är vad vi ska göra och sen så möts vi upp. Har vi gjort det vi ska göra? Stämmer det här? Så vi har någon som bevittnar vår väg framåt. För vi får ju ingen positiv feedback från någon annan. Nej. Och vi triggas, psykologiskt sett så triggas vi av vårt belöningssystem, av att få uppmärksamhet, av att få höra att vi gör någonting bra, att vi får peppning i detta och nej, men nu måste du, att vi har ramarna. Så utmaningen är många gånger att ge sig själv de här ramarna och den peppningen och de kortsiktiga aktiviteterna som man ska göra och att de blir gjord. Jag tänker på när vi jobbade tillsammans du och när du startade igång i, ska jag säga, i Katarinahuset. Då pratade vi om den här enkla treenigheten: tanke, känsla, handling. Och det du trycker på egentligen nu är att den här triangeln, och i mitten hade jag skrivit ansvar som du nu tar upp. Du måste ta ansvar för tankarna, känslorna och handlingarna. Annars kommer du ge upp.
Och det är ju en del i den kognitiva triangeln att jobba med det. Då tänker jag så här, hur viktigt är det att när man börjar som entreprenör gå igenom sig själv först? Det kan jag nog inte svara på. Det jag tänker är ju att det kan ju bara bli bättre att man vet sig själv och sina gränser och vad man behöver. Sen finns det säkert de som har lyckats jättebra som inte har en susning om sin egen resa. Men de gör ett fantastiskt jobb ändå och de driver företag som blomstrar. Så att jag kan inte svara på den frågan faktiskt. Det är en bra fråga, bra tanke i det. Många har sagt att innan du börjar gå ut och jobba med andra, jobba igenom dig själv först. Mm. Jag tänker det beror lite på vilket bolag man ska starta. Ja. Ska man jobba med människor så absolut, gör resan. Men ja, jag vet inte. Mm. Men jag menar, vi jobbar ju alltid med människor på ett eller annat sätt. Är jag bilmekaniker, då jobbar jag med bilen, men också med kunden. Är jag organisationskonsult, då jobbar jag med människor, men också med själva företaget. Mm. För i grund och botten så är det ju företaget, alltså den här fyrkanten, som ska utvecklas med de som är inuti. Självledarskapet där tänker jag på, som är lära sig självledarskapet utifrån triangeln här som du pratar om, tanke, handling och känslan, att lära sig självledarskap. Och också ta hjälp där man själv vet att här är jag inte stark. Här kan jag behöva ta in någon som kan stötta mig i det jag kanske inte har mina styrkor. En annan fråga, när man börjar som entreprenör, är det viktigt att ha en mentor? Vad tycker du? Det underlättar, absolut. Mm. Mentor tänker jag, och också någon som kanske jobbar med liknande som du, som man kan ha som bollplank, stötta. Som jag har haft min kollega till exempel. Jag har haft några stycken som vi har stöttat och blött med varandra och kämpat ihop, fast i varsina bolag. Men vi har haft det stödet. Ja. Mm. Så stöd, mentor, allt som gör att du kan få den här riktningen framåt. Mm. Och mentor är ju... Jag har ju haft mentor i hela mitt liv. Jag hade mentor i försvaret. När jag gick min ledarutbildning i USA hade jag mentor. Honom hade jag i 10 år. Mm. Sen dog han. Och jag kommer ihåg att sista gången vi hade ett möte så sa han, jag kan inte ge dig mer nu. Nej, men är vi klara? Ja, men då sa han, du har kommit till samma nivå som jag. Mm. Ja, men vad ska jag göra nu? Nu ska du göra det jag har gjort. Mm. Hur känner du för att när du är med och hjälper någon? Jag menar, när läraren och eleven möts är de ju på samma nivå. Mm. Hur upplever du ett sånt möte? När lärare och elever är på samma nivå, det är otroligt. Det är en stark energi i det. Det blir en kreativitet. Det blir en utvecklande relation på ett sätt. Alla relationer är utvecklande, så vare sig man är elev eller mentor, det spelar liksom så. Det ger jättemycket. Men att möta någon som har ungefär samma kunskaper och grunder, och det blir ett lätt rullat spel. Mm. Ja. Kan man säga så? Ja, det kan man. Unga människor som ger sig ut att bli entreprenörer, de har ju inte suttit i kassan på Coop och pip, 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 det här va? Utan de kastar sig ut i den här världen som kanske sitt första jobb, kan vi just säga. Just det. Men du kastade dig ut efter att ha haft ett vanligt jobb. Vad var det läskigaste för dig? Jag har faktiskt aldrig haft ett vanligt jobb, Kelly. Jag har jobbat extra och jag har rest, gjorde runt. Jag var lite timanställd och lite säsongare och lite så. Men jag har aldrig haft en fast tjänst.
Nej, men du har ändå varit ute och jobbat ibland andra människor. Så du har en viss erfarenhet av att vara ute i vad vi kallar arbetslivet. Vad skulle du säga till de här unga människorna som idag kastas ut som entreprenörer? För de är ganska många när man börjar titta på det. Jag kan nämna för dig, det finns ett företag i Stockholm. De har över 900 elever. Och det är bara en liten klick. Vad skulle du säga till de här unga människorna som hopp, bara hoppar? Ja, det kan ju behövas ibland också, tänker jag. När jag startade upp så jobbade jag extra inom restaurang och drev ett företag. Att man kanske får andra jobb vid sidan om när du ska förverkliga din dröm, ditt liv, det du brinner för. Men innan man har kommit dithän att det bär sig, så behöver jag kanske jobba med andra saker för att få det här att lyfta. Att inte vara rädd för, det kan bli många timmar helt enkelt. Jag ställer frågan för att komma tillbaka, för du nämnde ett ord som jag tänkte jag sparar det. Du sa ekonomisk buffert. Simon som är vår produktionsansvarige, han jobbar som elektriker från morgon till kväll och så kör han det här sidan om. För att sakta men säkert kunna gå över. Liten produktion här, jag vet han har haft fotografering, han jobbar med film, foto, han gör musikvideos och så vidare. Det innebär att när han kommer hem klockan 5, då är inte hans dag slut. Precis. Hur ser en dag för en entreprenör ut? Ja, Anna, hur lång är den? det går ju cykler kan jag säga. Vissa tider på året så jobbar man jämt. Och sen vissa tider på året, som sommar, jul, så är det inte så många som vill jobba med ledarutveckling och organisationsutveckling. Då ligger det på Nej. is. Och då, å andra sidan, drar jag heller inte in några pengar till bolaget. Nej. Så det gäller att jag tänker årsbasis och vet att jag har vissa toppar och vissa dalar i ekonomin, apropå det här med buffert, och att man då också kan förhålla sig till den pengaflödet, hur det kommer in under året. Då är jag Och så får tillbaks man till heller inte bli sjuk. Det är en annan sak. För är jag sjuk så har jag inte heller några inkomster. Så. Nej, och du har inte samma skyddsnät om inte Nej. du har en massa försäkringar. Då är jag tillbaka igen till det här som du tycker är skittråkigt. Verksamhetsplan, affärsplan, marknadsföringsplan och sist men inte minst kanske en utvecklingsplan. Och det är väl den viktigaste för att kunna ta stegen i sin nisch. Så är det. Och när jag tänker på de här planerna så tänker jag så här. Om man tittar på Sverige, så när vi går in i början på december, då är det inte mycket jobb som ligger i inboxen. Därför att då är det jul. Det är jultradition på företag, det är massa annat, det är julskinka, korv och ingenting startar egentligen förrän efter helgerna 13 afton i januari. Sen har man inte så många månader på sig, för däremellan kommer en massa lov och så vidare, beroende nu på vilken nisch man har. Men om jag har en e-handel så har jag ju kanske ett uppsving en tid som du inte har i organisationsutveckling eller jag märker själv i coachning. Från 1 december till början på mars vill ingen ha coachning. Nej, jag har inte tid. Det är sportlov och det är det ena med det. Sen har jag bara ett par månader på mig, så kommer semesterperioden. Då ska vi träffa svärmor och klippa gräs, måla hus och allt det där. Hur upplever du de här tidsperioderna i ditt entreprenörskap? Lägger du fokus på de tider som du måste göra? Och sen får du slicka såren de andra tiderna. Jag hör dig beskriva det lite grann så.
Det är precis så som du säger. Man har toppar och man har dalar, och jag tänker årsbasis. Och de perioderna när det är väldigt mycket, då får man bara ligga i. Och då är det långa dagar. Du frågade hur mycket tid man lägger ner. Ja, men det finns liksom ingen begränsning på det. Det ska levereras och det ska säljas och det ska fångas upp och förberedas och efterarbetas. Och mitt jobb är ju när jag är ute hos kunden och levererar en ledarutbildning eller levererar en medarbetarundersökning. Men sen, och då är det kanske hela dagar, men all planering och efterarbete, det är sånt man gör på kvällar och helger för att få till det hela. Och sen så kommer det de här perioderna då när man har tomt i kalendern, och då har jag lärt mig nu efter åren att bara njuta av dem. Stänga av datorn, stänga av allting, skapa hållbarhet. Så jag tänker någonstans, jag får ju räkna hem mitt arbete på 40 veckor. Och på de 40 veckorna måste jag leverera. Det finns en föreläsare, jag vet inte om du har sett eller hört honom, Christer Olsson heter han. Han säger så här: gör det du är bra på och köp resten. Köper du marknadsföring eller håller du i den själv? Jag har gjort som så att dels så jobbar jag utifrån mitt egna bolag. Sen har jag två stycken samarbetspartners som jag verkar under. Där jag får kontakter som jag sen bearbetar och säljer till. Så där har jag ingen egen marknadsplan, mer än att jag har god kundvård, god kundkontakt och bibehåller de kunder som jag jobbar med helt enkelt. Att fortsätta att vara med och utveckla och stärka den relationen, för den är ju också spännande för mig att få vara med om och se över tid. Så den tjänsten som jag köper in, det är väl kanske, ja, det är bokföringen helt enkelt. Alla mina papper, det tycker jag är varsågod. Det kan någon annan hjälpa mig med. Och det innebär att du får avsätta de perioder där det är lite lägre till att bearbeta och hålla på med nytt. Är det så? Ja, ibland är det så. Ibland är det också bara av med datorn. Och det är ju för att det ska bli hållbart. Ja, och det är ju väldigt bra råd till de som idag ska bli entreprenörer. Jag ser idag unga entreprenörer. De sitter i kundmöte. Det är kundmöte. Och sen klockan 5, då ska de börja marknadsföra. De ska göra content, de ska göra pitchar till nästa dag och så vidare. Klockan 9 kommer sambon och säger: jag börjar tröttna på det här. Hur har du upplevt det? Att vara entreprenör och få ihop, ska vi kalla det, ett socialt liv? Jag hade ju dessutom 3 småbarn när jag startade företag och pluggade på universitetet. Så då är det så att tiden är så värdefull, och när man jobbar så jobbar man, när jag är med barnen så är jag med barnen. Och stänger av mycket för kanske det sociala under tidvis också under vissa delar av året, att jag får välja var jag lägger min energi någonstans. Vad mäktar jag med just nu? Jag tänker på unga människor. De är jag som är 64. Jag är ju klar med rajtan, tajtan och krogen och allt det här. Men det kanske vi har kvar fram till vi är 25, 30, 35 kanske. Det ska vara Volvo, Villa, Vove och så vidare och så vidare. Och det du säger, det är att de här unga människorna som idag startar, de måste prioritera. Det går inte att hänga på krogen fredag, lördag och sova bort söndagen. Utan man måste prioritera. Ska jag prioritera kompisarna och den här bjudningen, eller ska jag prioritera mitt entreprenörskap? Vad tror du om det? Eller vad upplever du själv? Ja, men jag tänker det är väl tillbaka till det här självledarskapet och ansvaret. Att vad är viktigast för ditt företag? Om du ska få det här att blomstra, om du ska få ditt företag att blomstra och avkasta det du har som intention till. Vad behöver då du göra för att det här ska ta fart? Så tillbaka till planeringen av vad är bäst för företaget? Alltid ha det med sig i ryggraden. Att vad blir bäst för företaget? Vad behöver jag fokusera på nu? Och utifrån det göra prioriteringar.
Och veta att det finns ingen annan som gör det åt dig. Det du inte gör, det kommer inte att bli gjort. Nej. Och om vi tittar på under alla de åren som du och jag har känt varandra, så har ju trenden att vara sin egen chef, ha sin frihet. Är det så mycket frihet om inte man har ett driv? Jag vet hur mycket du har jobbat. Och jag vet, innan jag startade entreprenörsskolan så satt jag och räknade. Jag la ner nästan 3000 timmar på att göra hela konceptet. Och det är 3000 timmar utan inkomst. Och sen bestämde jag mig för att flytta till Gran Canaria. Och där skulle jag starta Svenska musikskolan tillsammans med min sambo. Jag skulle starta entreprenörsskolan. Jag skulle starta entreprenörspoolen. Jag skulle göra om min egen coachning. Och min sambo skulle starta översättning. Och vi skulle spela i band och spela. Ja, det blir några timmar. Men vet du vad jag hör när du säger det, Kelly? Ja. Jag hör att det finns det där, och det där känner jag igen mig i dig, i att det finns en enorm glädje i det man vill göra. Det är inte för pengarna, det är en glädje, det är drivkraften, det är lusten av att se saker och ting växa. Och jag måste säga att sen jag började, jag var 60 år när jag började att ta tag i ett instrument. Men i musiken, när man är ute och uppträder, och man får se människor glädjas åt det man levererar. Det är ju lite grann likadant det du säger. Att få se människor utvecklas i en organisation, i en coachning, i en handledning. Men det är lätt att inte ta den till sig, för att man kanske har fel syfte. Jag ska ha in pengar. Jag ska ha in pengar eller whatever. Jag ska bli störst i det här. Man tittar för mycket på konkurrenter och lite annat. Ja, det kan man göra för att lära sig vilken väg ska jag gå. Jag tänker koppla att tjäna pengar ihop med syftet. Vad innebär det här? Syftet är så viktigt. Ja, ni som har lyssnat på det här avsnittet. här har ni ytterligare en entreprenör som har gått den långa vägen. Och ni som har lyssnat på Nina Jansdotter, vi har bara bytt ut bilden. Det är exakt samma råd, samma saker. Och det är lite roligt. Om du skulle göra så här, Anna. Tre viktiga saker till nyblivna entreprenörer, vad skulle du säga då? Jag är luststyrd, så jag skulle säga ha roligt när du gör det. Det ger energi. Håll ut. Det kommer bli superbra. Håll ut, var långsiktig. Och knyt an till syftet. Varför gör du det här? Hitta den djupa meningen till varför du gör. Varför vill du driva det här företaget? Vad är nyttan i det? Vad är kraften i det? Och skaffa en mentor. Nu fick jag 4. Wow! Ja. Det här var en glädjefylld söndag. Och det är det som är viktigt. Det är så kul att göra någonting man brinner för. För den här intervjun, den kommer jag ta med mig jättelänge. Och lyssna på Annas råd. Hon vet vad hon pratar om. Så till dig, Anna, från mig och eleverna i entreprenörsskolan. Tack så hemskt mycket för att du tog dig tid och ställde upp för det här ämnet. Det här är så värdefullt att fler och fler ser det. För då kommer de här unga människorna att lyckas. Så till dig från alla oss, ha en fortsatt riktigt bra söndag.
Och tack för att du var med. Tack, tack Hedde. Tack för att jag fick vara med här. Jätteroligt. Fantastisk dag. Lycka till här nu med entreprenörsskolan. Tack så mycket. Tack. Hej då, Anna. Hej.